Jag ska här skissa en funktion som har definitionsmängden mellan 1 och 2 och sen värdemängden mellan 0 och 3. Och här kan jag först frestas med att rita en rät linje som då börjar här då vid 1 på y-värdet 0 till exempel och så slutar här vid 2 på y 3. Problemet är då att 2an ingår inte i definitionsmängden men 3an ska ingå i värdemängden och det här blir det ju en ofylld boll. Så här kan vi inte ha det. Utan det vi måste ha till exempel det är att vi har en maximipunkt här borta vid 3 istället. Så att vi börjar med minus 1 och så går vi upp till 3 här och så sen är vi på väg neråt här. Då kommer vi att få vårt största värde här vid 3, vårt minsta värde vid 0 och definitionsmängden mellan eller lika med minus 1 är och mindre än 2. Så jag ritar den här och lite grann så här. Så och så någonting. Här har vi en ofylld boll. Medan här har vi en fylld boll. Sådär. Här har vi ett, ett exempel. Och Det finns naturligtvis många, många fler alternativ här.